Man kan se barn som går vingligt även i vuxen ålder. I varje kommun finns en elcentral. Den ser till att barn får den näring de behöver och att luftfuktigheten regleras. Runt om centralen finns stora gräsmattor. Där kan barnen leka och sova och vänta på vintern. I vissa kommuner tvingas man skära ner på centralerna. Det är en tillfällig åtgärd och kommer ingen till skada. När snön kommer glömmer barnen att de ibland är olyckliga. De försvinner och är borta i veckor. Ingen vet vad de gör under den tiden. Vi gräver ner korv under sommarsäsongen. Barn älskar korv. De kan krypa i timmar med näsan mot marken innan de hittar en korv och ändå ger de inte upp. Det är en fröjd för ögat, liksom för barnen. Det är få saker som gör barn så ivriga som korv. Därför har vi utvecklat ett system för belöning och straff. Vissa dagar ligger ingen korv i marken. Vi säger ingenting förrän barnen blir hämtade igen. Då är de nära att svimma av hunger. På så sätt får de veta att de har gjort någonting fel. Få saker biter så bra som korvstraff på barn. Dessutom är det en extra stor glädje att dagen efter få se dem krypa igen. Hur de små händerna gräver. Nästan ingenting gör en människa så glad som åsynen av ett barn med en nyfångad korv mellan tänderna. Ingen märker att jag ser trevlig ut. Om man annonserade att södra Sverige höll på att gå i vitar skulle kommunens informationsväxel snabbt bli nedringd. Man skulle tvingas spela in ett automatiskt meddelande. Det skulle behövas extra personal för att ta hand om alla samtal. Om man vill ha en översikt kan man beställa en från en myndighet. Det enda man behöver är en knapptelefon. Översikten är inplastad så att man kan ha den i väskan eller i badkaret. När helst man tror att man inte förstår kan man titta på översikten. Det finns olika symboler för hur saker är. Har man bara lärt sig dem är det enkelt att ta sig fram. Södra Sverige håller på att gå i bitar. Du är samtal nummer 37. Var inte orolig. Vi tar hand om ditt ärende så snart vi kan. Tack. Vi startar här. Jag vill bara säga det. Att jag har inte tittat det här sedan i förrgår öppnade jag lådorna för första gången sedan vi slutade samarbeta. Så det var ganska omskakande för mig själv faktiskt. Och började titta på det, för vi har ett oöverskådligt stort material. Så ja, sen gjorde vi jobbade med serier där vi försökte klippa vissa direktcitat ur Kants moralfilosofi då, och göra serier. Vi var med i Synk, en ungdoms... TV-barn eller ungdomsprogram på TV hade också en internetdel där vi gjorde serier om Kants moralfilosofi. Där vi också visade den här sista, jag kan också läsa lite, den här sista rutan tycker jag är rätt fin. Två ting fyller själen med ständigt ny och tilltagande beundran och vördnad ju oftare och intensivare tanken sysslar med den. Den stjärnstörda himlen över mig och den moraliska lagen inom mig. Så det var det som styrs. Ja, jag ska inte gå in, jag har ju väldigt mycket här. Men vi jobbar ute i stadsrummet väldigt mycket. Och vi anställde också en tjej. Vi hade en jaspisateljé, en konstnärsateljé som vi fick som ett stipendium. Och då fick vi också lite pengar till det där. Och då kunde vi anställa en... person. Så vi tog kontakt med Arbetsförmedlingen och anställde en person på en ospecifierad anställning. Där vi tillsammans med den som till slut fick jobbet efter intervjuer och så vidare kom fram till vad vi skulle göra. Och då visade det sig att
vi skulle tillsammans samla in pengar för AIDS-forskningen. Och sen gjorde vi då en utställning av det här. Där sitter vi och snackar. Det gjorde vi väldigt mycket. Hennes lön gick väldigt mycket till prat. Men det blev jättekul. Och sen vi ser de här grejerna till vänster. Det är också väldigt utdragna konstiga bilder. Men det är de här sparbössorna som vi fick in när vi samlade in. De kom med på en konstmässa som man kunde då, som ett slags skulptur som samtidigt innefattade en process och ett projekt, så att man kunde köpa de här sparbössorna antingen som ett slags konstverk eller så kunde man slakta dem och ta ut pengarna. Och då lekte vi lite med konstens symboliska värde, eller om man vill vara krasst marknadsekonomisk och bara casha in. Och vi vill göra, vi kom dit nästan med två tomma väskor, eller vi kom nästan inte dit med något material alls, utan vi hade bara med oss idéer in. Och så skulle vi fylla den här utställningen med processer, precis som vi brukar jobba. Processer som växte successivt, så att utställningen skulle hela tiden vara i förändring. Och då ser ni, om ni kan skönja där uppe två fönster ut mot gatan, så står det fler poliser i city på den ena, och så står det Rädda Berga Park. Och det var då två, på vernissagen så hade vi ett distributionslotteri där alla som kom, och vi hade också affischerat innan det förstås, så att alla som kom fick skriva en vision om hur de ville förbättra Linköpings stad. Och så gjorde vi en stor tombola av det och drog två stycken lotter. Och de två lotterna som det blev skulle vi då loppa för och jobba med en hela utställning och utveckla då. Så våra två vinster blev fler poliser i city och Rädda Berga Park. Och det blev en del utställningen som hade massa olika aspekter. Där vi som dockor, vi gjorde oss som handdockor och jobbade med det. Vi ska se, där har vi visionslotterna jag skulle bläddra på. Och det här visar vi lite hur vi successivt utvecklar och det fakta oss där runt utställningen. Och här är det runt de här två projekten. Så fick man att sätta en bred prick för det politiska och en bred prick för det mer erotiskt laddade. Och så fick man då massor av berättelser som människor hade bidragit med i de här pratbubblorna. Och så är även en slags zonindelning då på kartan här successivt. Och det blev ju också ett rätt kul skrivet dokument av alla de här små upplevelserna som människor hade gjort. Att man använder det offentliga rummet på väldigt många olika sätt, och att det finns många parallella historier. Det finns en stor berättelse och så finns det en massa små fragmentariska individuella berättelser som är väldigt, tyckte vi, intressanta då att ta del av. Här ser ni då hur många, det var väldigt många faktiskt, både politiska och erotiska upplevelser.